Tja och välkomna tillbaka till ett nytt träningspass. Idag kommer vi köra ett pass med en skivstång. Så vi kommer göra 5 olika övningar. Vi kommer köra 30 sekunder på varje övning. Det kommer lysa en grön klocka här nere när vi kör. Och sen när vi vilar kommer det lysa en röd klocka i 30 sekunder. Så vi kör 30 sekunder, sen vilar vi 30 sekunder. Vi har alla 5 övningar, 3 omgångar totalt för ett pass på 15 minuter. Som sagt, en skivstång, om ni inte har det kan ni köra det på gymmet. Och annars får ni liksom hitta på kanske med ett par hantlar eller något sånt. Har ni en skivstång hemma är det perfekt, då kan ni köra det hemma. Första övningen kommer vara vanlig knäböj. Då kör vi skivstången. Så går vi ner här. Och då gör vi det i 30 sekunder. Jag kommer alltid demonstrera innan varje övning exakt vilken nästa övning är, så att säga. Okej, då drar vi igång. Kör vi 30 sekunder på knäböjen. Kan visa hur det ser ut från sidan. Så ja, övning nummer 2 kommer vara marklyft. Då ska vi försöka alltid vara raka i ryggen, raka i skulderbladen. Och så drar vi stången så här. Så att axlarna ska inte vara under själva höften, utan höften ska vara under. Och så drar vi upp med benen, så att säga. Jag kan visa hur det ser ut. Från sidan kommer vi gå ner här. Raka i rygg. Och såja. Härnäst kommer vi göra stående rodd. Jag har gjort en övning tidigare. Ungefär samma princip. Raka i ländryggen. Bak med skulderbladen. Och så kör vi den här positionen. Och så drar vi upp stången ungefär till naveln. Och så kör vi 30 sekunder. Kom igen. Allt du kan. Härnäst, efter det, kommer vi göra stående axelpress. Så vi kommer ta upp stången hit. Och så pressar vi. Kör vi också 30 sekunder. Kommer jag att dricka vatten. Okej. Kämpa. Såja. Sista övningen. Då kommer vi gå ner på mattan. Och så kommer vi köra bröst. Eftersom vi inte har en bänk.
Och så kör vi från mattan. Ser det ut så här. Då pushar vi upp den tills vi kommer ner tillbaka så att triceps är nere i mattan igen. Skjuta upp den och tillbaka. Så kör vi det i 30 sekunder. Från och med nu. Kom igen, sista. Du rabbade den första omgången. Så vi har två omgångar kvar. Knäböj. Nej, det är lugnt. Knäböj. Marklyft. Stående. Rudd. Axelpress. Och bänkpress. Eller bröstpress. Kom igen. Så är jag. Det är ett grymt pass för hela kroppen. Så vi kör ben, rygg, axlar, bröst. Nu är vi tillbaka till marklyften. Överhandsgrepp på stången. Det vill säga handflatorna mot oss. Och så sänker vi höften så den är lägre än vad axlarna. Okej, okay, kör vi. Och när vi kommer på här uppe behöver ni inte gå bak, svinga bak så här, utan stanna stabilt här. Kom igen. Såja. Dunder. Då går vi vidare till tredje stående rudd. Jag visar hur den är från sidan igen. Kom och drick vatten. Okej. Då kör vi stående rudd. Raka i ländryggen. Spänn skulderbladen bakåt. Tar vi upp stången. Och så drar vi den mot naveln. Boom. Grymt. Då kör vi axelpress härnäst. Nu tar vi upp stången. Så här. Och sen skjuter vi upp den från nyckelbenen. Hela vägen upp. Sakta ner. Och sen upp. Sakta ner. Så lite snabbare på vägen upp, lite saktare på vägen ner. Men vi vill inte vila i något läge, så vi vill inte stå här och pausa. Och vi vill inte hålla här och pausa. Utan det ska vara en flytande rörelse. Upp, ner. Upp, ner. Upp, ner. Ska flytta på så att vi håller spänningen i axlarna hela tiden.
och inte vila i något läge. Boom. Oh. Nu ska vi ner på mattan. Kör vi vår bröstpress, bänkpress kan man säga. Har du en stång hemma så är det perfekt, då kan du använda dig av stången. Lägger dig på den. Men har du inte det och du kör på en matta, då funkar det här också. Kom igen. Så ja. Bak med stången. Bam. En omgång kvar bara. Sista omgången. Svettigt. Jävligt svettigt. Tungt. Jag kör med 20 kilo stång. Kom igen, inte mycket kvar. Det här är sista omgången. Kämpa allt vad ni kan. Kom igen. Sista här nu. Ja, då fick vi det, 30. Vilar vi. Nu är det bara en omgång kvar. Det här är det sista omgången. Så det är sista gången vi gör de här övningarna för idag. Sen är vi klara med ett grymt 15 minuter långs helkroppspass. Kom igen. Kör vi. Kom igen. Sista här nu. Så ja. Boom. Nu har vi stående rudd härnäst. Vi ser hur det ser ut. Enklare att visa från sidan alltid. Framifrån. Speciellt vissa övningar som till exempel stående rudd. Bam. Kom igen. Kör vi. Nu är det bara två övningar kvar, axelpress och sen bänkpress. Kommer att dricka vatten. Eller BCA. Vad ni än väljer att dricka. Kom igen. Nu kör vi. Axelpress och sen har vi bara bröstpress. Kom igen, pusha mig. Kom igen. Pushar vi. Oh.
allt vi kan. Sista här nu. Kom igen. Så ja. Okej, en kvar bara. Boom. Gör vi ner. Kör vi bröstpressen. Sista för idag. Kom igen. Boom. 2, 3, 4. Kom igen. 30 sekunder här bara, sen är vi färdiga. Boom. Kom igen. Allt du kan. Kämpa. Boom. Kom igen. Så ja, då har vi det. 5 övningar, 3 omgångar totalt. För ett pass på 15 minuter med skivstången. Har ni inte en skivstång hemma så kan man göra det här med ett par hantlar också om ni har ett par hantlar. Det vill säga att man kör marklyften, man kör stående rudd, axelpress, bänken. Man kör det med hantlar istället. Samma även med knäböjen. Då får man hålla dem och så går man ner. Om det är så att man inte har en skivstång. Har man en skivstång tillgång till ett gym, då har man ju alltid en skivstång. Glöm inte att gilla det här klippet, prenumerera på kanalen så ni får en notis när det kommer ut nya klipp. För det kommer ut nya klipp varje vecka. Nu kör vi. Let's go.